Bara det att våga göra konst och liksom dela med sig av konst. För jag kan tycka att i många fall så känns det som att det blir så ensamt när man håller på som konstnär. Man målar någonting och så blir det det. Men sen det här att visa det för någon och liksom dela med sig. Och sen ta del av det andra konstnärer gör har känts jättestort när jag börjat här. Olika tekniker och bara det här olika begrepp och vart konsten kommer ifrån. Och det finns ju jättemånga olika svar på det. Och sen bara det här att få lära sig alla de här olika sätten att arbeta på och sen hur man vill använda det. Olika färger, olika penslar, papper, vad som helst. Och sen att kunna få göra med det vad man vill. Det har varit ganska många olika gästlärare och det har varit olika saker man har fått lära sig då. Hur man blandar färg, konsthistoria och det har liksom kompletterat alla de här basgrejerna man har fått lära sig på ett väldigt fint sätt.